När jag var liten och skulle gå på Anderssons musik eller vad det nu än var, så ville man ha ett capodasto. Man visste liksom inte riktigt det var. Men det är en gitarrklämma här. Och det är gitarristens ständiga dilemma. När ska det på och när ska det av? Och vi kallar dem numera, vad gör man, Janne? Du vet ju det, capo, va? Ja, typ. Men det gäller att det liksom låter bra även när man sätter på det. Jag tycker jag kan äta fint från vitt porslin.